Entonces, kort vänster 6, höger 3 plus 60. Lite trön, vänster 4 plus lång, nyper något. Till höger 4 plus 50. Vänster 50, sen höger 2. Sen höger 2. Till vänster 4 minus. Höger 5 minus. Till vänster 4 minus. 30 kort, höger 4 plus. Till vänster 5 minus över krön, 60 sen, höger 4 minus, sten ytter. Till vänster 4 minus 40. Höger 3. Till vänster 4, håll in över krön, smalt. Höger 5 minus, till vänster 5, kring 120. Lite krön till vänster 4 minus, lucka. Vänster 4 minus, lucka. 100. Höger 6 till krön, vänster 6 över lyft, 100. Höger 5, 60, litet krön, höger 3 minus. Höger 3 minus, 180. Vänster 5 halvlång, nyper 4, 80. Litet krön, 150. Lyft till höger 5. Till lyft 150. Vänster 5 minus över krön 100. Vänster 6 över krön 50. Höger 5 nyper något, sten inne till vänster 4 plus över krön. 60 höger 4 nyper 3 smalt. Höger 4 nyper 3 smalt. Till vänster 5 över krön 180. Kort vänster 6 över lyft till höger 520. Vänster 4 minus. Till höger 5 minus över krön. Håll in. 250. Vänster 5 minus upp till höger 4 smalt. 50. Höger 5 minus 40. Vänster 4 100. Sen höger 480. Krön 60. Vänster 4 plus över krön 120. Vänster 6 nyper över krön till vänster 5 minus 40. Vänster 3 plus. Vänster 3 plus. 40. Vänster 5 minus till krön 150. Sen höger 2 plus i vägskäl. Trångt. Sen höger 2 plus, 60. Vänster 60, sen höger 3 minus. Öppnar och nyper över krön. Till vänster 4 minus 40. Håll vänster över krön till kort höger 4 minus. Vänster 4 50. Höger 6, 80. Kort höger 3 plus. Till vänster 3 nyper, öppen 1. Höger 3, minus i vägskäl, öppnar halvlång över krön, 120. Krön vänster 5, minus över 2 krön, till sen höger 3 minus, trångt. Vänster 4 plus. Till höger 4 minus 60. Vänster 3 plus, sten inner. Till höger 5 minus, kort, vänster 3 plus. Se upp, höger 2 sten inner. Till vänster 2 plus, håll in över krön. Till höger 4, 40. Se upp, sen vänster 2 i vägskäl. 80. Höger 3 plus, halvlång. Till vänster 4 plus. 60. Håll höger över krön. Se upp kort vänster 3 minus. 80. Lyft till vänster 4 plus. 60 över krön. Se upp höger 5 nyper 2. Höger 5 nyper 2.
till litet krön 100. Höger 3 nyper 30. Vänster 3 nyper minus i upp trångt. Till krön. Vänster 5 över krön nyper 60. Höger 620. Lite krön sen uppe vänster 1. Sen uppe vänster 1 smalt till krön ner 60. Höger 5 minus lång nyper 2 minus sten ytter. Nyper 2 minus sten ytter 60. Kort höger 6 till vänster 4 plus. Höger 5 halvlång nyper något till sen vänster 3 minus håll in över krön 60. Vänster 5 minus 60. Kort höger 5 sten in i se upp vänster 2 minus trång. 2 minus trång till höger 6 50. Det är mål 180.